Tjena folket, det var Theo här. Jag har just åkt precis typ 1 timme 20 minuter motorväg. Legat och pressat i 90 typ. Och just nu befinner jag mig i Borås, tror jag. Eller lite utanför kanske. För idag är det Borås meet, eller vad det heter. Jag skulle åkt hit med Tobi, men han är sjuk, så jag tänkte för er skull så åkte jag hit helt ensam på motorvägen. Fy fan. Men nu är jag i alla fall här. Och glöm inte att prenumerera. Så hade det varit jävla nice. Vi ska mötas på Citygross tror jag. Så jag ska dra dit och så får hoppas att det blir jävligt nice. Jag kommer inte vara här så länge. För jag har lite en annan sak jag ska göra idag. Men ja. Det blir nog jävligt nice ändå. Så ja, vi drar dit. Får jag se om jag hittar det här. Jag tror det är... Jag svängde bara av någonstans för jag skulle kolla kartan. Men jag tror det är på andra sidan motvägen, så det borde inte vara så svårt att hitta. Det borde vara rakt över här. Tror jag. Ja, jag tror det här inte är Borås riktigt, men det hette något. Jag minns inte riktigt vad det hette. Det är lite utanför Borås. Ja, det var typ 10 mil hit, så jag har legat motvägen i typ... Den gör bara 100 nu med stuntdrevningen, så legat typ 80-90. Och varvat galet. Men det är nugget. Ja. Hit tror jag ska. Ja, där var fan sitt ljus. Tjenare! Det här och det är jävligt gett. Jag älskar så här lukten av vad man säger, alla tvåtakts mopeder och motorcyklar tillsammans. Ja, det är gett. Jag vet fan inte vart vi ska alltså, så det blir en överraskning. Like you starting for, girl, stop playing. All I'm saying is when you coming home, say you hit me.
there's something wrong. They just tell me what's going on. Fy fan vad snyggt! Är det värt att lägga en wheelie i frågan? Jag har blivit lite bättre på att wheela. Inte jättebra, men lite grann sådär. Jävlar! Var det när jag körde in igen eller? Ja. Helvete! Fy fan. Var ska vi? Vi ska dra Burger King. Okej. Shoutout till YouTube-kanalen, eller din. Till din, eller något. Ja, till min. Följ Liam Rasmusson på Instagram. Åh, oh, fy fan vad gett. Hej, hej, tja-tja-vloggen! Jävla feta stickers du har överallt. Ta den. Tack så mycket. Inga problem. I'm a flight red.